Ja. Du börjar med saxen. Ska jag klippa ner den? Ja. Jag har en portion. Här är vår genväg. Aj! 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 Aj, det gjorde ont. Nu kommer jag här med den riktiga saxen. Denna ska jag klippa buskar med. Det gjorde ont. Där har vi en riktig häcksax. Okej, alltså fan kunde det göra ont. Jag vet, men vänta, Agnes, klipp den där. Eller ta bort Vilken? den. Vänta, vi tar bort den därifrån. Så. Den var fil. Ta den. Aj, men det är fast taggbuske för fan. Ja, men det är därför vi ska klippa bort. Alltså, aj! Ta den lugnt. Ner med dig där. Den. Alltså din skärm blir kanske förstörd. Ja, men håll för då. Handen. Okej. Det här går bra. Alltså för fan. Den långa som hänger ut där måste du ta. Den. Ja, och den andra nedanför. Den. Nej, ja den med. Alltså för fan. Alltså, kan man inte bli anmäld för detta? Nej, det är ju vildbuska. Ja, okej. Har vi någon anmäl oss? Det är lika bra att ta allt. Jaha. Den. Alltså. Alltså för fan. Alltså kan jag fatta att vi gör detta. Oh, den jäveln ska bort. Ja. Bara på dem, Agnes. Giggigt, jag halkar. Det är som jag taggar överallt. Mm. Nu regnar det fan mycket. Åh jävlar. Ta bort den. Alltså jag fallar, Agnes. Alltså ska jag stoppa nu eller? Ja, gör det. Var trycker man? Här på den vanliga knappen.